Okay. Så forstår jeg det. Så lad os se det igen. Okay. Kan du sige det igen? Okay. Så forstår jeg det. Okay. Så lad os se det igen. Okay. Kan du sige det igen? Okay. Så forstår jeg det. Så lad os se det igen. Okay. Kan du sige det igen? Okay. Så forstår jeg det. Så lad os se det igen. Okay. Ja. Ja. Okej. Kan det hoppa? Ja. Mycket intressant. Kan man hålla det här djuret i famnen? Ja. Aha, jag förstår. Kan det här djuret bo i ett hus? Ja. Ja. Precis som jag trodde. Kan det skälla? Nej. Jaså. Är det ett kattdjur? Ja. Okej. Är det här djuret större än en fotboll? Nej. Nej. Om mina magiska krafter inte misstar sig så tänker du på en kattunge. Har jag rätt? Ja. Wow, jag är superbra. En gång till? Nej.